Anders fick ett hårt slag i bakhuvudet som fick honom att falla omkull på marken. Först begrep han inte vad som hänt eftersom han inte kände att han föll utan snarare upplevde det som att det var som kom upp mot honom och slog honom i ansiktet. Han lyckades ta sig upp på knä men fick en hård spark som tog i vänstra sidan. Han höll på att falla ihop igen men lyckades hålla sig kvar på alla fyra. Han förbannade sin dumhet och underskattade Petter Arvidsson, men när han fick en spark till som fick honom att rulla runt på rygg kände han hur han blev alldeles kall. Vinden i träden fick skuggor från gatlyktan och spel över ansiktet, men Anders hade inga problem att känna igen honom. Det var inte Petter Arvidsson. Det var ett ansikte han inte sett på fyra år. Det var lite äldre, mer fårat och blick var på en gång hårdare och tommare än han mindes. Hans hand sökte sig, som av sig själv, till magen. Mannen som slagit ner honom var Nils Persson Denny. samma man som skadat honom så illa, på fler sätt än ett. Polisen Johan Bäcklund hade ringt och varnat honom att Persson Denny var fri igen. Men det hade hänt så mycket de senaste dagarna att Anders inte ägnat Persson Denny en tanke och nu låg han här. Det var som om hela kroppen krympt ihop och han hatade sin egen reaktion. Han hade fantiserat om att få möta Persson den igen och hur han då skulle njuta av att hämnas, skada honom. Det var förstås en fantasi, inte ens ett önsketänkande. Han låg här, än en gång utlämnad, försvarslös och ensam på asfalten. Persson Denny tittade intresserat på honom. Du har blivit gammal och fet, sa han och vickade på huvudet. Anders sa ingenting. Jag är här för en gammal skuld. Jag är inte skyldig dig någonting, väste Anders och lyckades med möda sätta sig upp. Du missförstår. Det är jag som är skyldig dig någonting. Du stal flera år av mitt liv och nu tänkte jag betala tillbaka. Anders kravlade sig upp på knä och tog sig stönande upp på fötter. ”Tänk dig för”, sa han flämtande. ”Du är villkorligt frigiven. Ger du dig på mig, så åker du in igen, och vem vet för hur länge?” ”Har det inte gått upp för dig, att det kanske är värt det? Att jag skiter i vilket?” ”Vad har jag gjort dig? Det var du som gav dig på mig, rånade mig. Du var jävligt nära att döda mig. Ska du hämnas på mig för att du höll på att ta livet av mig? Bla, bla, bla. Jag hör inte vad du säger för det kommer bara massa ord ur munnen på dig. Han tog några snabba steg framåt och slog Anders hårt i magen precis över den gamla skadan. Det gjorde så ont att Anders vek sig och kaskadkräktes ut över asfalten. Persson Denny hoppade bakåt. Vad fan! Passa dig! Smärtan var vass och intensiv men den gjorde med ens Anders kristallklar i huvudet. Han insåg att Persson-Denny var här för att avsluta det han hade påbörjat för fyra år sedan. Med den insikten försvann rädslan. Den ersattes av en ilska som var större än någon han tidigare känt. Det kändes som om ögonen växte i sina hålor. Han kastade sig över Persson Denny som blev överrumplad av den explosiva attacken.